Mamma, kan du berätta minne om mens? Ja, jag kan berätta att när jag var liten och jag och mina kompisar började få mens så var mens någonting ganska pinsamt som man inte pratade högt om. Och så minns jag att det värsta vi kunde tänka oss det var att vi skulle blöda igenom så att någon såg. Och då var det faktiskt en gång när vi var på basketläger och killarna och tjejerna var ute och sprang tillsammans. Och en av tjejerna blödde igenom på sina vita shorts. Och jag minns att hon skämdes så mycket så hon satt sig ner mitt på asfalten och vägrade att röra sig en centimeter. Och ingen av oss andra kom till undsättning för att hjälpa. För alla tyckte ju bara att det var så pinsamt. Tänk om någon hade lärt oss att mens är inte pinsamt. Mens är lika naturligt som att, ja, som att ibland behöver man snyta sig, ibland behöver man kissa, ibland behöver man bajsa, ibland behöver man sköta om mensen. Då hade inte hon behövt skämmas så mycket och det hade inte blivit så jobbigt.